Varmt välkomna hit till Se människa-scenen, Svenska kyrkans scen här på bokmässan. Nu ska vi få lyssna tillsammans till ett fokusföredrag, 10 minuter, med Göran Rosenberg, journalist och författare, på temat Marcus Ehrenpreis, en öppensinnad världsmedborgare. Varmt välkommen Göran och varsågod. Tack snälla ni. Tack, tack. Som ni förstår när ni ser den här boken, och än mer när ni har läst den, så kan jag inte prata om Marcus Ehrenpreis på 10 minuter. Men jag ska ändå göra det som jag lovat. Och jag vill börja med att säga att den här rubriken har jag inte satt. Och jag skulle kunna ägna 10 minuter och säga varför den här rubriken inte stämmer riktigt. Öppensinnad skulle jag absolut säga. Men Marcus Ehrenpreis, som var då rabbin i Stockholm mellan 1914 och 1948, som dessförinnan var en av de drivande ledande i den sioniska rörelsen i Europa, och som sen var rabbin, chefsrabbin i det nya Bulgarien, i hela Bulgarien, och som kommer till Sverige när första världskriget brinner ut. Men det betyder inte att vare sig Marcus Ehrenpreis eller egentligen några andra i den tidens judiska rörelse. Det var ju en tid av stort judisk, jag ska säga, inte villrådighet. Det fanns en enorm blandning av tro och vision och drömmar, och en del var realistiska och andra var icke-realistiska, som handlade om vad judarna skulle ta vägen i Europa, i världen av idag. För vad som hade hänt var ju att med den judiska emancipationen, som man sa i början på 1800-talet, så väcktes enorma förhoppningar, men samtidigt också väldigt många frågor. Hur skulle det judiska se ut i framtiden? Hade någon framtid överhuvudtaget? Och skulle det gå ut på att man bättre assimilerade sig till omgivningen, vilket många trodde? Och många lät sig döpas i Tyskland inte minst. Men det man tidigt upptäckte, det var ju att priset för det här var ju, å ena sidan för de som trodde att man fortfarande kunde vara jude och på något vis anpassad, var ju att man fick ett tryck på sig att ge upp allt som hade med judiska att göra. Och det andra var att vi fick en ny tids antisemitism som snarare triggades av att judarna försökte anpassa sig och bli som sin omgivning. Och därmed uppstod nya antijudiska teorier och konspirationsteorier om att de var en främmande ras och att de på något sätt stod i motsättning till den stat och det land och den nation i vilken de levde, att de var någon sorts främmande element. Och en väldigt vanlig anklagelse var ju att judarna inte var pålitliga nationellt. De hörde inte till på riktigt. De var inte riktiga tyskar, inte riktiga fransmän och så vidare. Och det har vi ju ganska många exempel på. Och jag försöker hävda, bland så mycket annat jag försöker hävda, och vad Ehrenpreis försöker hävda, att judendomen eller den judiska har aldrig varit kosmopolitisk. Den har aldrig strävat efter att vara överallt när som helst. Den har alltid strävat efter att vara någonstans. Den har gjort sig hemma på många ställen, men den har alltid strävat efter att vara hemma. Och i detta har också uppkommit det som kännetecknar väldigt mycket av judendomen, nämligen hybridspråken vi hade i den spanska blomstringstiden, och i den helenska blomstringstiden uppkomsten av blandspråk. Så att vi har jiddisch idag, ju en blandning som ni vet av en massa saker, men inte minst tyska. Och den judespanskan är ju en gammal kastiliansk spanska egentligen. Så det fanns en väldig dynamik i relationen mellan den judiska kulturen och omgivningen. Och det bottnade inte att judarna ville vara någon annan, utan de ville vara just där. Men de ville vara just där och judar också. Så jag har alltid hävdat att den judiska tillvaron är på ena sidan väldigt, så att säga, hembunden. Den tycker inte om egentligen att flytta eller att resa omkring. Men den är inte bunden för sin identitet vid en viss plats. Men platsen är viktig också. Och det är därför jag också ibland motsäger mig då när man börjar tala om det här. För att jag tror inte på världsmedborgare. Jag tror det är en illusion. Vi är alltid barn av en viss plats. Och i judarnas fall så har det ofta hänt att man inte har fått vara kvar på den platsen. Man har tvingats ta sitt pick och pack och ge sig iväg. Ehrenpreis kom till Sverige efter ett antal då resor. Han föddes i Lemberg, som idag är Lviv i Ukraina.
Och kom så småningom, och det ska jag inte redogöra för det förstår ni att jag inte hinner, men det gör jag i boken, till Sverige 1914. Och han försöker i Sverige grunda en, eller bygga en slags judisk bro till den svenska omgivningen. Han lär sig blixtsnabbt svenska. Han startar ett förlag med utgivning av hebreisk eller judisk litteratur på svenska. Han startar en tidskrift på svenska. Han blir en svensk författare. En lovprisad svensk författare. Och till saken hör att några av hans verk kommer nu att ges ut på svenska. Jag antar att min bok har spelat en roll för detta. Och det här är den första som nu precis tror jag har kommit av trycket på Korpens förlag. Och det är hans memoarer. Marcus Ehrenpreis, Mitt liv mellan öster och väster. Och då kan ni lära känna honom också som författare och stilist. Hur som helst, det är den avsikten han kommer. Han vill verkligen göra Sverige till sin plats. Och han gör Sverige till sin plats. Han blir väldigt svensk, precis som många tyska judar blir väldigt tyska. Och många säger att ja, de blir mer tyskar än tyskarna själva. Och i någon mening är det sant. För att det finns ingenting i det judiska i sig som vill platslöshet. Men det är sant att i hela den judiska historien finns idén om att man så att säga kan vara på olika platser. Jag menar, Abraham när han uppmanas bege sig från landet Ur till det förlovade landet. Det är ju, han lämnar den plats han är född på för att bege sig till ett förlovat land då. Men dessutom är det ju inte ett land som är lovat honom för evigheter, vilket vi snart kommer att veta, utan det är förbundet med förpliktelser, det är förbundet med Gud, och det är i den meningen en sorts andlig förpliktelse. Landet är inte det viktiga är att du i detta land håller ditt förbund med Gud. Och så sker ju också i förbundet i Sinai, ja, precis samma, det är villkorat. Platsen är villkorad på att du sköter dig gentemot Gud, annars. Och så har väl judarna uppfattat sitt förhållande till platsen. Där lever vi som judar i vårt förhållande till Gud, men platsen är inte oviktig. Vad vill jag ha sagt med det? Jag vill ha sagt med det att Marcus Ehrenpreis i den meningen var inte en öppensinnad världsmedborgare, utan var en öppensinnad befrämjare av vad han såg som en ny tid där det inte skulle vara en anomali, en konstighet, en oegentlighet att vara minoritet bland majoriteter eller att leva som ett folk bland folken som det ibland heter. Utan det skulle vara fullt självklart att du kunde bara vara både svensk och jude. Eller både tysk och jude. Sen var ju frågan vad det där med jude var för någonting och vad det innebar. Men och kring detta var det ju en gigantisk inomjudisk, ja, som jag säger, stor förvirring kan man väl säga, eller kreativitet. Och det var ju en tid innan förintelsen där så mycket syntes möjligt inom den judiska, även så många saker sen visade sig vara helt omöjliga. Och Marcus Ehrenpreis obesvarade kärlek är bland annat en obesvarad kärlek till Sverige. Eller en obesvarad kärlek till det svenska som man ville nå med vad han kallade judendomens sanna ansikte. Han talade mycket om det. Och han strävade väldigt mycket efter att på svenska språket göra detta synligt för vanliga svenskar. Det var, jag tror, det han tänkte sig. Och det är egentligen en väldigt fascinerande metamorfos han genomgår under sitt liv. Därför att han är från början en väldigt övertygad hebraist. Han menar att hebreiskan är det språk på vilket det judiska folket och den judiska folksjälen ska uttrycka sig, precis som andra folksjäl. Det var ju den nationalromantikens ideal att man skulle på något vis nå fram till i folksjälen, och judarna skulle då hitta den. Och den judiska folksjälen, när den väl fick uttrycka sig, skulle äntligen efter 2000 år kunna nå fram till de andra folksjälarna i världen. Jag kan tycka att det är utopi, idealism, allt möjligt. Men jag tycker det var fascinerande och intressant. Och det är en del av den här boken som ju omfattar, som ni har läst den, mycket, mycket mer. Det är en europeisk, judisk historia som jag tycker, och svensk historia inte minst, som när jag tänker på det, och jag ska avsluta med det eftersom det var ett fokusföredrag. När jag tänker på det så har boken blivit, känns mycket mer aktuell också för mig, angelägen, än när jag faktiskt började skriva den. Därför att jag ser att den tid vi lever i, eller är på väg in i, påminner så mycket i så många avseenden om den tid som Ehrenpreis levde i.
Och en tid som där väckte så mycket både falska och galna förhoppningar och också tyvärr väldigt bara galna idéer och rörelser. Totalitära föreställningar och antisemitism och allt sådant. Folk blir desperata och letar efter sammanhang. Och i den världen försökte Ehrenpreis hitta en judisk väg. Och jag menar, och i den vägen finns ju inte längre. Och i den meningen är Ehrenpreis en historiens förlorare, vilket jag också skriver. Men jag tror att det finns mycket att lära också av dem som vi idag betraktar som historiens förlorare. För det betyder inte nödvändigtvis att de hade fel i någon sorts moralisk mening. Det är bara det att de inte lyckades. Och jag tror fortfarande att det finns många guldkorn i att gå tillbaks till den tiden och se hur de då tänkte och såg på människans möjligheter och villkor. Jag tycker Ehrenpreis är en sån gestalt och det är därför jag har ägnat så många år av mitt liv att skriva den här boken. För jag upptäckte det här. Och med det vill jag också säga att jag blir jätteglad om fler läser den. För jag tycker själv att jag har lyckats skriva en väldigt bra bok som ger ganska mycket av oss själva genom denna gestalt som är Marcus Ehrenpreis. Och det gläder mig lika mycket att Korpens förlag, jag tror med stöd av Svenska kyrkan, får jag väl säga eftersom jag sitter här, har bestämt sig för att ge ut några av hans verk i nyutgåva. I den här har jag själv skrivit ett förord. Jag vill inte att ni köper den här bara och läser för och tror att ni kan allt om Ehrenpreis. Utan ni köper båda, även den. Och gör ni det så signerar jag den här borta någonstans, tror jag, om boken har kommit. Ja, det har den. Med det vill jag tacka. Tack så jättemycket.